Håkan, tankecoaching här. Tankar skapar framtid. Det är någonting som vi väldigt ofta säger. Det var någonting som kom till mig för väldigt länge sedan när jag började med personlig utveckling. Och det är någonting som bara blir mer och mer sant ju mer jag fördjupar mig i det här. Och jag lägger tid på personlig utveckling varje dag, för det är liksom mitt största intresse egentligen. Och tankar skapar både vår utsida, men det skapar även vår hälsa och den vi är. Jag kommer att slå ett slag för tre personer i den här filmen, och det är Greg Braden, Bruce Lipton och Joe Dispenza. Och jag tänker prata lite om healing. De här tre herrarna är fantastiskt på att hjälpa människor att hila sig själv med hjälp av tankar. Och har du inte hittat de här förut, så rekommenderar jag att du börjar och följ de här på YouTube eller på internet. På min hemsida 5dcoaching.se under guide, under expandera länkar, där har jag också länkat upp dem så du hittar dem. Jag kommer faktiskt att lägga en lång föreläsning med Greg Braden under det här klippet. Om jag bara hittar igen den, jag tror att jag hittar den. Och i det här klippet så beskriver Greg Braden bland annat, med mycket mer. Det här klippet är väldigt långt, det här är 4 timmar tror jag. Men i det här så säger han att det är medvetet att vi inte vet att tankar är skapande. Man tog bort den informationen ur kristendomen 350 efter Kristus någonstans, för att vi ska bli mer lättstyrda. Om vi hade förstått att tankar är skapande, då är det inte så lätt att styra den stora massan. Men nu håller vi faktiskt på att vakna och börja inse att det faktiskt är så här. Tankar är skapande. Och i den här föreläsningen så beskriver även Greg Braden hur tankar skapar utsidan, hur den skapar det övriga livet också. Jätteintressant. Så har du inte sett den, titta på den. Jag rekommenderar den starkt. Och någonting som man pratar om tillsammans med Joe Dispenza och Bruce Lipton, det är ju healing. Att våra tankar kan hela oss själv. Alla problem kroppen kan skapa kan kroppen åtgärda. Det är ju ingenting vi har fått lärt oss. Det är nästan som man inte kan prata om healing, för då är man olaglig. Men det funkar eftersom tankar är skapande. Jag har själv varit med om det. Jag har fått bort en smärta i axeln som jag haft i 11 månader med en instant healing. 30 sekunder så var smärtan borta. Jag kan inte annat än tro på det. Jag har jättemycket. Jag skulle kunna berätta själv om egna erfarenheter om healing. Det jag vill uppmana till, det är ju att du börjar att forska själv och inse att du har en enorm kraft. Dina tankar är skapande. Mina tankar är skapande. Du skapar din hälsa. Du skapar ditt liv. Att börja träna insidan, det är bland det bästa vi kan göra. Eftersom att vår utsida, det är en spegling av vår insida. Så när vi börjar jobba med vår insida och med våra tankar och med våra känslor, då förändras livet utanför oss. Det här har vi inte fått reda på. Men det verkar faktiskt vara så här. Vi ser det hela tiden. Vi hjälper människor med energipsykologimetoder, bland annat EFT, Emotional Freedom Teknik, och Faster EFT, en annan variant med en kombination med NLP. Oerhört effektivt. Vi har hjälpt oss själva, vi har hjälpt massor med människor till att må bättre med alla möjliga olika saker. Vi kan aldrig garantera någonting, men det verkar fungera på väldigt, väldigt mycket. Och sök själv, det är så enkelt så att alla kan lära sig det här. Gör det innan vi börjar stoppa kemikalier i munnen och gynna det här ekonomiska systemet. För vilket förmodligen är en orsak till att vi inte ens kan prata om healing. Därför att börjar vi kan hila oss själv, så går vi ju inte in med pengar i systemet och köper kemikalier som går upp till den här hierarkin dit man vill ha pengarna. Du har kraften. Ta vara på den. Börja och studera personlig utveckling och vilken enorm powermaskin du faktiskt är inom alla områden. Det var väl det jag ville säga i den här filmen. Om du inte prenumererar på den här kanalen, gör gärna det, för jag kommer att leverera mer spännande information här. Så att vi hörs vidare. Ha det bra.